ställer mig helt ensam och blickar upp mot himlen. Tänker för mig själv, jag saknar många minnen. Men jag vet att allting förändras ju med tiden. Inget är som förr, som när man var liten. Kunde slappna av, bara leka och må bra. Bara var den jag var, samma sak varje dag. Skratta och var glad, behövde aldrig tänka nästa steg. Allting var så underbart, livet var en lek. Jag kommer ihåg nästan allting som igår. Det värsta jag visste då var ordet till då. Ville aldrig gå, det var det enda som var svårt. Även om man visste att man ses dagen efteråt. Men trots alla lekar ville jag bli äldre. Var nyfiken på allt, ville veta hur det kändes. Men nu idag vill jag inte längre samma sak. Ville vara vuxen då, nu vill jag vara barn. Det här är min historia, en tidslinje för mitt liv. Allting som jag varit med om under all min tid. Det som format den jag är, killen som jag är idag. Ni som undrar varför bror, lyssna nu här får ni svar. Det här är min historia, en tidslinje för mitt liv. Allting som jag varit med om under all min tid. Det som format den jag är, killen som jag är idag. Ni som undrar varför bror, lyssna nu här får ni svar. Åren de gick, jag växte och blev äldre. Skulle alltid vara tuff, hängde runt med mina vänner. Jag var alltid han där som ville styra och bestämma. En gång ser lite skitunge, fick vad jag förtjänar. Men jag svär ändå, var jag alltid den som skulle söka bråket. ADHD barn som inte visste var gränsen går, fick skit hela tiden. Blev till slut en vana. Kaxigaste killen var ju han jag ville vara. Jag besökte rektorn ofta för samtal. Kunde aldrig softa, ett riktigt jävla dampbarn. Gjorde som jag ville, skolan den gick ut för. Kan nog inte räkna de missioner jag blev utkörd. Det var redan då som jag började att trappa snett. Var på fel väg, jag fattar ej direkt. Tog några år tills jag började förstå vägvalet och förklara sättet som jag lever på. Det här är min historia, en tidslinje för mitt liv. Allting som jag varit med om under all min tid. Det som format den jag är, killen som jag är idag. Ni som undrar varför bror, lyssna nu här får ni svar. Det här är min historia, en tidslinje för mitt liv. Allting som jag varit med om under all min tid. Det som format den jag är, killen som jag är idag. Ni som undrar varför bror, lyssna nu här får ni svar. Snabbt och du snackar jag om dagtid. Nutidens David som ej har normalt liv. Tror mig jag har varit alltid han som slagits i hela mitt liv. Han nog behövt en varning och nu är det för sent. Kan inget längre göra, så fort allt känns bra ska jag alltid förstöra. Det som jag fungerar har alltid varit likadan. Vet inte varför och jag kan inte finna svar. Har skapat problem, gjort så mycket fel. Sårat min familj flera gånger och jag vet att jag har varit dum i huvudet, idiotiskt. Allt det där problembarn är det rätta ordet för hur jag är. Så många saker som jag gjort, nästan alltid misstag. Många tårar som har fallit, ångrar mig idag. På grund av mitt val är detta vem jag blivit. Till alla er som lyssnar, förlåt till er jag svikit. Det här är min historia, en tidslinje för mitt liv. Allting som jag varit med om under all min tid. Det som format den jag är, killen som jag är idag. Ni som undrar varför bror, lyssna nu här får ni svar. Det här är min historia, en tidslinje för mitt liv. Allting som jag varit med om under all min tid. Det som format den jag är, killen som jag är idag. Ni som undrar varför bror, lyssna nu här får ni svar.